Det var sent en kväll, vi hade spelat på en mark. Trött och frusen stod jag kvar bakom scenen en stund. När jag hörde någon mumla något om saknad. Där i gräset satt en man och en liten hund. Hej du speleman, kan du svara på min fråga? Den är ärlig och jag menar varje ord. När vår Herre släcker livets låga, och det är dags att lämna denna jord. Okej nu! För man tar hund. Jag svarar lite enkelt som man gör. Din hund kommer säkert i himmelen när han dör. Någon ropar, det är dags att åka hem. När jag satt där i bilen tänkte jag på frågan igen. Hej du spelman, kan du svara på min fråga? Den är ärlig. Och jag menar varje ord. När vår Herre släcker livets låga, och det är dags att lämna denna jord. För man tar hunden med sig in i rymden. Han är snäll och han har varit en riktig vän. Frågan så viktig att han förtjänade ett ärligt svar. Men vem kan svara riktigt på om hundar som dör för på jorden stannar kvar? Hej du spelman, kan du svara på min fråga? Det är